Tjena, det är Hampus här och välkomna till Thomas Was Alone. Och det här är vad jag tror kommer bli sista delen, så det blir kul. Okej, misstaget jag gjorde sist var att jag liksom typ lät... jag lät alla gå in dit innan... Vi ska se här. Grejen är så här va, hon här måste vara... Jag tror det är hon i alla fall. Hon måste vara rosa. Och den här killen, han måste vara... Han spelar ingen roll faktiskt, men vi behöver en till. Och vi behöver typ en blå eller någonting. Vad som helst, vad som helst duger. För att på något sätt få upp den här lilla tjejen. till hit, uppe till vänster här. Så det ska vi göra nu. Okej. Du ställer dig där. Okej, så hoppar du här. Det borde inte funka. Ska se här. Men så här borde det funka. Okej, nu funkar det. Okej, så grejen är att... Okej, jag måste... Alltså... Jag måste... Alla måste vara så för att få upp henne. Hon måste vara rosa för att Långeman ska kunna... Långeman... För att Långeman ska kunna hoppa upp där borta sen. Så det blir nog bra. Okej, så... Sådär. Det går ju bra det här. Så. Kom igen. Så nu. Okej. Och så du där. Och så du. Nej, inte alls där. Okej, du ska vara där. Så. Nu så. Så ska det vara. Och sen kan han enkelt komma upp hit sen. Oj. Sådär. Om man har dubbelhoppkrafter. Okej, det var det. Då var den första grejen färdig. Hon ska vara där uppe nu. Och så åkte du ner dit naturligtvis. Det var jättebra. Nu tänkte jag så här. Att om alla förutom... Om alla förutom den blåa blir blåa. Nej, ja, nu är han ju blå. Men om alla förutom den här blir blåa. Du ska vara... Nej, du ska vara blå. Det är den här som ska vara blå. Det är det jag tänker efter. Jag har suttit här och planerat så här innan jag spelade inspelning om hur jag skulle göra. Så... Det är därför jag verkar så smart just nu. Okej, då ska du vara här. Ska du vara blå? Nej, inte... Nej, men vad gör jag? Lila ska han vara. Och då ska du med, så... Show friends. Okej, så. Så, nu ska vi se. Perfekt. Nu är allting som du ska. Då ska vi se om vi kan... Ja, du behöver ingen skjuts, för du kan jobba så extraordinärt långt i alla fall. Men du behöver däremot skjuts. Så, det är någonting. Jag tror att det borde gå med så här. Hoppas att det går, annars blir jag sur. Okej, nu måste du komma upp på något sätt här. Och det gör du enkelt så här med dubbelhopp så. Just det. Och du kom upp där enkelt. Okej, nu kommer ju alla upp här ju. Vad bra. Och du ska upp där uppe. Då behöver vi Långeman här. Får komma upp dit så. Och sen behöver vi dig där. Ja, du kan ju göra det själv där. Just det. Okej, då så. Jag kan ju det här nu. Vi tar dig först då kanske. Det här det laggade så mycket, just det. Ja, där kunde jag hoppa på den i och för sig, men ja. Så jag kanske inte ens behöver... Okej, det gick ändå. Nej, du måste vara på först. Okej, om du går ner dit. Så, du går ner dit. Okej. Sen ska du på här. Det gick. Okej. Där. Okej, så har någonting. Nu så. Nu vill jag bara göra det här. Simla på vad det blir. Utan krångel med. Det är ju perfekt. Så här någonting. Nu ska vi se. Nu behöver han bara hoppa upp här. Och så där. Då så. Nu så. Nu så är jag... Nu är jag på banan igen. Så här någonting. Så. Perfekt. Vad händer nu? Nej! Långeman försvann. Han var så smidig. Det där är typ sista banan då. Vad blir det här? Vad gör de här två? Nu är han lila där. Vad är den gröna? Han är den. Okej, han kan glida upp så. Så han kan kanske passa sig bättre här uppe va? Så någonting. Så får du följa efter då antar jag. Shit. Han kan nog typ, han kan inte bli där. Nej, det gör ingenting. Jag är glad i alla fall. Vad är det här? Snövärd? Sam ran. They had no idea where these final portals would lead, but
It had to be better than this. Ja du, hoppas jag med. Nej, men lägg av. Där, nu ska vi se. Så någonting. Det här är spännande ju. Hur kommer spelet sluta? Vart ska jag? Jag bara går uppåt så jag vet inte vart jag ska, men... Gå uppåt. Ja, gå uppåt. Nej, gå uppåt. Ja, eller varför? Nej, tjo. Hallå, vad tyckte du om min app? Ganska stolt av mig själv faktiskt. Okej. Så någonting. Det verkar vara end of the world här. Here med engelska med. Men shit, oj. Där är den ju. Vad är det här? Nu blir jag den färgen. Och du kan ju bara glida upp här. Just det. Så jävla skönt det var att vara han här. Sådana här banor är skönt att vara grön på. Det måste ni hålla med om. Okej, nu ska vi se. Vad händer här nu? Ska jag ner hit? Det är en knapp där ju. Det är hans knapp, vänta. Hur ska jag kunna trycka på den? Ah, shit. Okej, ni får stapla er som vanligt. Ni minns basic-träningen här. Kom igen. Okej, så. Nu är de gröna. They leapt. What? What is happening? Oh my god. Vad händer? What? Oh my god. Det blir bara roligare och roligare. Okej. Okay. Thomas was not alone. Är det här slutet då? Eller? What? Jaha. Det var allt då. Ja. Ja, men vad ska man säga liksom? Det är ett roligt pusselspel för hela familjen. Nej, men ja. Nej, men jag tyckte det var rätt roligt faktiskt. Det är lite så här tänka till. Det var väldigt originellt så. Så ja, vad ska jag säga? Tack för att ni tittade på den här serien. Ni får alltså köp spelet, för det var verkligen roligt. Det var lite kort men ändå, men alltså det är liksom ett indiespel och det är alltså väldigt bra gjort ändå. Men ja, jag vill säga tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon, skriv en kommentar. Och dela den här serien till era vänner. Ja, det här är ju Sökshampoo som loggar ut.